Hej och välkommen discgolfvänner till Nationella Touren 2021, deltävling 1. Det här är finalrundan från Mora discgolfpark. Mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med Henrik Nordberg. Och nu ska det avgöras. Jajamensan. Men innan så har vi... Ja, Heatland Open kommer ju till Filipstad i mitten på juli där. Och dagarna innan så kan man få sig lite discgolfcoachning av Philo Brathwaite. Ja. Sex tillfällen på fem olika platser. Så in och anmäl er. Tycker vi. Och här har vi finalkvartetten. Henrik Hagman, Linus Karlsson, Oskar Persson och Robin Willman. Grymt kort alltså. Grymt kort. Det ska bli riktigt, riktigt kul att se vad de här killarna hittar på med den här banan nu då. Och de har ju hittat på en hel del redan nu. Vi ser att Robin är den då som ligger sist i den här gruppen på minus 11. Och strax före honom Oskar och Henrik på minus 12. Och i ledning just nu Linus Karlsson på minus 15. Ja, hål 1, par 3, 96 meter. Ja, stämmer bra. Det här är ju ett hål, det är faktiskt näst svåraste hålet, under, i alla fall under den här rundan. Jag skulle kunna tänka mig att det är under egentligen hela tävlingen också. Svårigheten är ju att det är väldigt brant bakom och höger om korg då. Så ett lite för långt kast då riskerar ju att gå väldigt långt förbi eller till och med OB om du vill se där då. Ja, så är det. Men nu ska vi sätta igång och det är Linus som börjar. Smeker ut disken, men... Ja, stannar tidigt på träd. Träffade tidigt träd där. Får utdisken lite för mycket vänster då, tyvärr. Här har vi då Oskar Persson. Ja. Latitudspelare. Han ser ut att gå för forehanden här. Eller vägen nu då. Vilket han också gör väldigt bra, måste jag säga. Såg ut att vika lite för mycket. Ja. Men ligger nog helt okej där ändå, tror jag. Inte någon kanske så där slagläge på birdien, men att greja ett par därifrån, det ska nog vara snart gjort. Här har vi då tvåfaldiga svenska mästaren Henrik Hagman från Helsingborg. Det ser fint ut. Var stannar den? Ja, den stannar den i korg. Den parkerar nästan. Ja, det måste väl vara mer eller mindre vara en tap-in för honom. Det känns väl lite som det. Ja, väldigt tjusigt kast. Här har vi Robin Willman. Ja. Han har vi inte sett under de tidigare två runderna på film alltså. Nej, precis. Och han satt ihop en väldigt fin runda två. Gick ju minus 8 tror jag det var. Och hade en hot round där runda två. Så han spelar grymt bra då. Det är kul när det byts lite spelare på korten. Absolut. Men han är på någonting där då och disken slås ner lite kort om korg då. Här har vi Linus då. Han har fortfarande en bra bit kvar till korg här då. Går forehand här på ett till träd där. Ja, han får jobba. Ja, det här nu inledningsvis. Han verkligen slita för det är fortfarande långt kvar till korgen här och det är nog säkert... Ja, vad kan det vara? Runt 30 någonting kvar. Ja. Fortfarande ska jag gissa. Det här gör han ju dock väldigt bra, men... Ja, det är en bit kvar. Ja. 7-8 meter. Och har då kastat tre kast redan. Så. Och här har vi det du pratade om. Ja, faran att gå för mycket höger. Ja. Oskar lägger fram disken. Ja, birdien var ju helt bortom all räddning så att säga. Men kommer ju ha... Och Robin där, han... Ja, han lägger bara fram där. Han vill inte ha något med den där långa putten att göra. Och det förstår jag, för att då hade han riskerat att lägga den här kroken av Oskars disk. Då. Då öppnar Linus med en bogey här på målet faktiskt. Ja, det gör ju att det tajtar till det. Ja, lite i alla fall. Precis, för Henrik Hagman har ju inte farligt långt där för att sätta en birdie nu då. Och det gör han också. Och det gör han där, ja. Och Robin får med sig paret. Ja, Linus bogey gör att Henrik nu bara är ett kast efter. Oskar Persson 2 och Robin 3. Ja,
Precis. Och det är kul att det blir tight, så att det är lite spänning i alla fall. Absolut, absolut. Hål 2, par 3, 101 meter. Ja, spelas ju i ett, vad ska vi säga, lite så små, trångt inledande... In i en inledande del av hålet, så att säga. Men det öppnas ju upp lite grann mot slutet då. Men det är ju ändå hyfsat mycket träd hela vägen fram till korg. Även ja. Om det är lite luftigare på slutet då. Ja, man tycker att det är bra med space där borta. Ja. Längst fram. Men även om det är brett så blir det ju smart när man står en bit därifrån. Ja, då. Det blir det. Det blir det. Ja, Henrik får fram sin forehand helt okej. Okay, men han är väl inte så där supernära korgen dock. Har nog en säkert 15 meter kvar, tror jag. Oskar lägger den här på lite flex. Ska vi se var den tar vägen. Väldigt tjusigt kast. Kan han ha 7-8 meter kvar till korg kanske? Något sånt där. Mm. Här har vi då Robin. Får han över den? Oj, där? Vad högt. Den tar en gren. Han hade nog hoppats på att få ut lite mer upp. Turn ur den där då. Mm. Men den börjar på vika tillbaka och träffar dessutom en gren där då. Linus då? Lågt. Ser lite lågt ut. Ja, ja. Kan det vara cirkeln? Kanske till och med lite utanför. Ja, cirkelns kant var någonstans. Mm. Robin hoppar där. Bra försök, men en aning långt. Ja. Så den gick ju under till slut. Precis, det är en bra bit kvar. Ja, nu ser vi att Henrik har ju ganska mycket mer än 15 meter. Det är nog snarare 30. 25 i alla fall. Ja. Kan inte göra så mycket annat. Kanske lägga fram det. Det är klart, han hade kunnat gått mer offensivt där. Men då är ju risken för en lång retur istället då. Mm. Ganska överhängande då. Ja, i alla fall nu när han är ju ganska nära resultatmässigt också, nära Linus. Då finns det ingen anledning att spela, jag förstår vad jag menar, lägga energi på det hela. Behöver inte spela så riskabelt. Nej. Två hål in i rundan då, utan det får förlita sig på att det händer grejer längre fram. Ja. Mm, Linus missar sin putt. Oskar sätter sin, väldigt snyggt. Birdie på honom. Jajamensan. Och övriga har ju då bara relativt enkla parputtar. Eller med de här grabbarnas mått skulle jag säga att det är väldigt enkla parputtar kvar. Ja. Ja. Oj. Mm. Den satt lite ut på kanten. Ja, där, lite på vänster. Den ligger i korgen och det är huvudsaken. Det här hade ju varit lite intressant om den inte hade gått i. Ja. Ganska otippat också. Mycket otippat. Men visst, då hade det ruskat om lite mer här i ställningen såklart. Mm. Oscar, birdie. Det är ju att han är 13 under nu som Henrik. Mm. Och Linus 14 under och Robin 11 under. Jajamän. Ja, då är det hål 3 som stundar här då. Som är ett hål som spelas från en helt öppen liten tee kan man väl säga. Mm. 84 meter långt. Spelas in i ett skogsparti då. Tydlig linje får man väl säga. Men det är att hålla sig på linjen. För det är ju mycket träd. Ja, precis. Och det har vi sett under runda 1 och 2, träden. Mm. Mm. Par 3 är det också ska tilläggas. Precis. Ja, nu, de här träden har tagit en hel del. Ja, de har käkat lite disk faktiskt. Det har de gjort. Den går snabbt. Det var det vi pratade om. Ja. Men oj, han gick ju lite insidan av linjen. Ja, den där går alldeles mycket vänster, gör den. Mm. Men vi får se vad han har för möjligheter att kunna scrambla fram där då. Det är ju hyfsat luftigt då. Jag tror att han ligger ändå skapligt där. Det är inte säkert att det är helt hopplöst läge då. Så där ska det se ut. Det här ser väldigt lovande ut. Och en skip, fin skip på det. Ganska lovande. Ja, det är helt ja, vad snyggt gjort. Ja.
Den är mer eller mindre under korg, den där disken. Ja. Väldigt tjusigt kast. Mm. Här har vi Robin då. Ser bra ut. Men han är på ett träd där, men ser inte ut att ha allt för långt kvar till korgen därifrån. Då. Par måste han ju kunna rädda därifrån. Ja, det känns ju inte helt orimligt faktiskt. Här har vi Linus då. Tar den sig förbi där, det gör den. Skippar. Går lite långt. Det där är nog utanför cirkeln kan jag tänka mig. Ja, där och uppför. Någon liten halv meter uppför, ja, precis. Mm. Ja, här ser vi Oskars läge. Det var inte alls så farligt stängt som det... Jag tror att den stora faran är om man kommer lite längre och då sprätter ut åt något håll, för då är det tätare. Och ja, det här gör han ju väldigt, väldigt bra. Snyggt inspel. Ja, verkligen. 3 meter från korg. Någonting sånt. Oj, den rullar iväg. Ja, den rullar det där blir ingen lätt... Ja, vad kan han ha till korgen där? Det är någonstans en 8 meter kanske. Här är vi Linus då. Bara. Bra putt. Då blev det birdie på Linus där. Ja. Yeah. Nej, den var låg och vänster. Känner direkt i släppet där att den inte riktigt går vägen. Ja, får ändå med sig en bogey där då. Ja, viktigt. Även om det såklart inte den riktigt vill, men det rinner inte iväg och blir... Mm. Men det är viktigt att de sätter dem där, för att de måste ju också göras. Ja. Och där kan då Hagman täppa i sin, en birdie efter sitt fantastiska utkast. Okej. Okay. Ja, nu är Linus påbörjar sitt birdie-spel nu då. Mm. Även Henrik, och det är att de följs åt. Precis, precis. Oskar precis därefter. Robin tappar tyvärr ett kast på de andra, men är kvar på minus 10 då. Ja. Hål 4, par 320 meter spikrakt. Ja, det är ett rakt hål med något av en port där någonstans 90 meter fram någonting. Ser ju riktigt tajt ut om man står på 10. Precis. Den är inte så många meter bred än där, utan att de ska nå fram, det är ju inga konstigheter för de här killarna. Men det gäller verkligen att hålla sig på linjen då. Ja. Den där går långt sprätter höger. Sprätter ut i gymmet. Han är nere ut i gymmet där, ja, precis. Ja. Men därifrån är det en ganska bra väg in mot korgen. Ja, jag tror det. Så det är inte helt... Man är inte helt borta där. Nej, nej. Oj, samma sak där. Linus landar nog ännu lite längre ner. Han är förbi det där utegymmet. Ja, han ligger mitt i. Ja, mitt i det kanske. Jag stod ju där och filmade så att jag fick ta del i det där. Ja, just det. Så att, men... Som sagt, var det en fin anläggning i Mora. Ja, verkligen. De har mycket och lite överallt. Ja. Lite intressant det där hur Oskar gör innan han ska kasta ut. Ja, han har ju en karaktäristisk ansats får man väl säga. Mm. Man ser det på långt håll att det är han. Även hans bror kastar ju på ett liknande sätt. Jaha. Erik då. Men okay. Två grymma spelare. Ja, helt klart. Absolut. Och det är skönt att se, tycker jag. Ja. Det betyder ju att det behöver inte se ut på ett visst sätt. De gör något ska vara bra. De gör väldigt rätt och väldigt bra. Så ja, att, exakt. Robin, han är nog på samma träd som Linus där, tror jag. Eller något träd före precis. Men ja, sprätter ner långt vänster. Mm. Värmen under söndagen. Lika tryckande var det väl inte riktigt som lördagen? Jag tror lördagen var lite tuffare. Men lördagen var också tuff i och med att de spelar två runder på samma dag. Så...
Man var ganska trött när man kom hem lördag eftermiddag där. Ja. Och korgen ligger till höger. Precis. En bit bort så att det finns luckor. Och som du sa, Henrik, för de här killarna så är de väl breda nog att träffas. Ja då, ja då. Var tog Linus? Där har vi Linus disk. Okej, ja, nej, men det gör han ju väldigt, väldigt bra. Ser att Henrik står och tittar på den här höga Anheuser-linjen också. Oj, oj, ja, otroligt snyggt. Det där är inte alls många meter från korgen. Ja, det gör han väldigt, väldigt bra. Mm. Här har vi Oskar då. Det här är hans bid för birdien. Nej. Ja, den är lite off den där. Jag petar till någon länk där i kedjorna. Men nej, den hade behövt vara mycket mer in mot mitten då för att hängt kvar där. Lite fladdrig. Ja. Fick han inte spin på det ordentligt. Robin då, det här är för att få med sig par. Jajamensan, snyggt. Den sitter där, distinkt och bra. Väldigt bra putt av Henrik också. Taget, ja. Ja, och vilken tid var det här? De här gick ut. Det var väl vid halv... Ja, det var ju efter lunch. Ja, halv fall. Två. Halv två, två där någonstans var det. Mm. Så det var väl som varmaste tiden på dagen. Jag tror det faktiskt. Men ändå inte fullt så stekande som lördag. Och det var par överlag. Jajamän, par frame. Så inga förändringar i resultatmässigt. Nej. Nej. Så vi går väl vidare till hål... Fem borde det bli. Fem. Par 3, 96 meter. Och det här är ett lite knixigt hål. Det är ett lite knixigt hål, ja, precis. Och det spelas ju i den här ganska långa vänsterböjen då. Och jag skulle gissa att även korgen står någon meter kanske lite högre än 10 då. Men det luriga här är ju att OB'n är ju... OB lång, 3. Ja, precis. Så 3 meter. Får man något på lite skip med lite fart där så är risken stor att man sprätter ut OB då. Ja, så man vill landa cirka 4-5 meter innan korg. Ja. För att hinna att disken ska bromsa. Och den här, den trycks ju ut lite för långt där då. Han är nog någonstans pin high så att säga. Men går ju lite för djupt så att säga. Är ju avlinjen höger om man säger då. Så ja, jag minns det där läget att han låg lite rörig till där efter driven. Mm. Här ser bra ut. Tar i träd. Den tar i träd. Lagom när den var på väg in mot korgen. Ja. Men det gick med en riktig duktig hastighet där. Mm. Så hade den gått fram så tror jag nog den hade stuckit i OB. Kan vara så. Han har bra tryck i kasten. Jo då, den sitter inte fast. Här har vi Oskar då. Håller ner den där lågt. Vad får han med sig för skip? Ingen alls. Är ju på något blåbärsis eller vad nu kan tänka svara där. Och det bara sätter tvärstopp på disken då. Hade han varit... Det finns ju fläckar av grus där. Ja, precis. Den upptrampade stigar. Ja. Hade han tagit på den istället då hade han ju förmodligen fått med sig ett antal meter i form av skip. Oj, då. Där har ju Robin som går han, lång. Han är OB där, ja. Han fick fram den i alla fall. Ja, absolut. Men han gick lite för snävt, lite för rakt mot korg. Ja. Så att den gick landade ungefär säg någon meter bara framför korgen och då hinner inte disken stanna. Nej. Ja, Linus kommer att göra det enkelt för sig och få i parputten sen då.
bra försök. Ja. I alla fall rätt höjd. Hurra. Gick en aning höger bara. Mm. Men det är mycket så här om och men och bara. Så är det. För alla, oavsett nivå. Och här ser vi då att Henriks disk landade inne bland de där ungtallarna där. Mm. Och då är det ju mer eller mindre som en vägg där. Men han kan ändå falla ut och lägga fram den helt okej där. Mm. Och sen här kan ju då Robin stega in sin meter från OB-linjen. OB-linjen är det där blåa repet vi ser precis bakom Robin där. Ja. Så även om han sprätter ut och får plikt ett kast så har han ju en kort liten putt för att få med sig paret då. Men det är ju surt såklart. Han hade ju väl haft birdien där förstås. Men ja, får nöja sig med paret trots allt. Vilket även Oskar gör. Ja. Och Henrik och Delle även Linus får göra då. Så vi har ett par frame till. Mm. Lite återhållsamt spel tycker jag. Men det är ytterligare ett par frame. Ja, precis. Från kvartetten. Precis. Det märks att det är tävling och att det är mycket som står på spel. Jo, så är det. Ja. Så är det. Hål 6, par 4, 172 meter. Och det här är ju kul, för det här håller ju spelar du. Det gillar du. Ja, det här var ju ett av de hålen som jag tyckte var absolut roligast att spela när jag själv gick banan på fredagskvällen. Men måste jag även säga att det är ett fantastiskt roligt hål att se andra spel också. Mm. De här gossarna har ju ett gäng meter till i armen jämfört med vad jag själv har. Så det händer lite mer från tid då, kan man säga. Men det är ju det här OB-området kort om korg. Det är ju det som är liksom svårigheten här. 20 meter ja, någonstans långt. Där. Det är brett vad man säger. Så, ja. Det är att liksom placera sig kort om det eller att verkligen bomba på och gå för att ta sig ända ner mot korg. Det är ett par cyklister också. Ja, lyckligt ovetande som att en projektil kom farande så här huvudet. Med hjälm i alla fall, ifallat. Ja, precis. Men Henrik han är ju förbi hela OB-området där och ligger strax kort om korgen då. Ja. Och det här hålet är faktiskt det hålet som spelas som enklast på hela den här rundan. Jaha. Mm. Tror det gjordes, nu ska vi se, 4 eagles. Det kanske ska ha varit ett par tre egentligen då. Ja. Om man ser på, om man ser på tävlingarna i USA och det går så här långt ner för då är det oftast par tre. Det är väl en sån här klassisk 3,5 kan man väl säga. Ja. Och Linus gick lite långt bakom där i vad det nu än är för växter. Ja, det är björk tyckte det såg ut att vara. Ja. Ted Kylén, om du ser det här och det är fel, hör av dig. Ja, gärna. För... Ja. Oskar, han får den här att segla på väldigt fint också. Mm. Också förbi OB-et. Lite nedanför den där kullen. Mm. Eller kanske till och med i sluttningen upp mot korg. Ja. Såg ut som den där busken var lite i vägen för disken. Ja, lite kanske. Får vi se vad Robin kan hitta på här då. Oj, vad fint den törnar över. Det här ser ju oerhört bra ut. Ja, det kan man säga. Men ja, den precisionen från 172 meter. Det är helt sjukt. Den ligger mindre än en meter från pinnen. Ja. Där. Det är helt galet. Hur långt ner kan det vara? 10? Det måste vara något sånt där. Ja, där någonstans kanske. Men ja, det är helt vansinnigt. Vilket kast alltså. Mm. Och här har vi Henrik. Mm. Och disken framför ser nog ut. Det måste ju vara Oskar då i sådana fall. Ja, precis. Låg han där lite i sluttningen då? Ja. Och det luriga här om man tänker då för Oskar och även för Henrik då, det är ju att bakom korgen så sluttar det av ganska brant ut för. Så går de offensivt för igen här så är ju risken att de får en väldigt lång retur då. Så. Och här ser vi Linus då. Han har alltid en bit i korg, det har han. Ja. Och uppför. Och uppför, ja. Och det är ju... Ja, titta där, ja. Ja, då, han går för. Inga större konstigheter. Nej, och en G-slow på det såklart. Ja, det är en bit det där.
Men det slutar ju bakom korgen även från hans håll sett. Så att det, precis. Det är en modig putt. Ja, får man nog säga. Ja. Han kastar den väldigt smart. Den surfar fram nose up. Och hade han missat korgen så hade den nog bara dimpit ner precis bredvid. Så det är smart spelat. Mm. Birdie för Oscar. Mm. Ja, det verkar vara lätt faktiskt. För dem, såklart. Ja. Och för Robin är det nog enklast av dem alla. Ja, helt galet alltså. Det är helt sjukt. Tap in eagle. Det är, ja, fantastiskt. Hatten av till Robin. Två eagles ska vi se då. På det här två eagles och två birdies på samma kort. De går alltså minus sex. Sex på fyra stycken. Ja, det är bra. Det är hyfsat. Ja, fantastiskt spel. Helt vansinnigt. Ja. Hål 7, par 3, 83 meter. Mm. Spelas också det, nu är vi inne i så mer tät skog ändå, ja. Och det hålet spelas ju brant uppför. Precis. Det är ju slutklämmen där, det är ju rejält brant uppför då. Och sen är det OB inte heller farligt långt bakom korg. Nej, då. Faktiskt, det är ju, de har tajta till saker här i Mora. Ja, absolut. Och här har vi ju sett lite olika varianter. Det ser ut som Linus håller en putter i handen, men det har ju även, det kastades ju även en del drivers och sånt där. Mm. Och att för man då det, spelar det, in i slutningen. Jag tänkte säga, liksom. Precis, ett backstop finns ju där borta. Så, att, så det var en del, de skickar ju på en disk duktigt här och bara smällde in en rätt i branten. Där. Ja, exakt som du sa under runda två där, att man kan gå ganska hårt. Ja, rakt ja. Alltså. Ja, Linus är på ett träd där. Tidigt. Mm. Får vi se vad Robin kan trockla fram här då. Mm. Ja, hoppas han kommer igång nu. Ja. Så det var kul. Bra fart på den där. Ja, bra stopp där. Han ligger någonstans pin high eller kanske till och med lite förbi pinnen där. Mm. Men, 6-7 meter vänster någonting där. Och sen nerför. Och lite svagt nerför, ja, precis. Mm. Har vi Henrik Hagman. Han såg ut att kasta något lite vassare. Oj, han var en fairway driver. Ja. Och ligger under korg. Precis. Och betecknas med ett okej kast. Ja, som det är, som du sa. Ja, bara smäller in den där i sluttningen då. Mm. Och missa alla träden också. Ja. För det är inte mycket marginal egentligen. Nej. När man ser själva flygvägen fram. Oscar, oj. Ja, ett snudd på identiskt kast. Också det där är också en riktigt vass disk han kastar där. Stenhårt. Ja. Men ändå fick den så bra stopp på slutet. Ja, precis. Det är bra. Ja, det är kvalitet på Linus inspel, det får man lov att säga. Alltså, det är ett väldigt galant kast. Det kan se så oerhört enkelt ut så här, men det kräver mer än vad man kan tro. Det är inte enkelt alls. Så Robin här då? Nej. Och då den här vägen? Den... Ja, jag lider med Robin om man ser sånt här hända alltså. Det är liksom oflyt att han inte får dit den där putten. Nej. Och sen är det liksom en, 25 meter. Ja, det här är inte kul. Ja, det är hårt. Han fick en äkta Svitkovic. Det är 20 plus. Ja, otur. Ja, det är synd. Men det är för Robin där. Ja, men det är faran också när det sluttar så här. Ja. Att disken kan ju faktiskt hitta balansen. Och, absolut. Som i Järva. Ja. Det är väl den längsta, i alla fall jag har varit med om. På film. Jag har aldrig någonsin sett en längre rull, varken på film eller live. Så att säga, det har varit en 50 meter. 50-60 meter någonting. Oj. Ja, städar av hålet då. Hål 7. Och här händer det grejer resultatmässigt. Två birdies, Henrik och Oscar. Mm. Henrik nu 16 under, Oscar 15 under. Linus par 17 under. Robin en oturlig bogey, 11 under. Men tajta till sig lite nu då. Ja, där uppe i topp 3 är det ju väldigt tajt. Alltså, det får man lov att säga. Ja, så att det är spännande. Ja.
Hål 8, yes. Par 4, 169 meter. Ja, spelas ju från en rejäl höjd och hela hålet, eller i alla fall den första halvan, lutar ju rejält nerför. Ja. Och den här långa, långa högersvängen då. Är det OB vänster var det borta också? Precis. I böjen? Ja, går man för rakt så då kommer disken att singla ut vänster då. Eller förlåt, singla ut OB skulle jag säga. Här ser väldigt lovande ut. Kommer långt. Ja, det där är väl sweet spot skulle jag säga. Ja. Väldigt snyggt. Mycket bra placerat. Ja. Ingen som testar backhand Annie och sen låter den komma tillbaks. Nej. Det är väl ett annars om man kan säga. Ja, vi såg ju Kalle Tegenfeldt runda ett kasta putter här med en ja, det gjorde han. Fint som helst. Det låg nog kanske en halv meter från där Henrik Hagmans ja. Driver ligger nu då, så att det går. Ja, ser vi Linus, han ska nog göra det jag pratar om. Jag tänker bara, vad är det optimala kastet för att komma långt här? Ja, jag vet inte. Alltså, det är väl vad man tidsbäst med kanske? Ja. Det är egentligen alltså att kasta forehand med driver. Eller gick Linus OB här? Förlåt om jag avbryter. Nej, han var i tidigt. Ja, men vad sa du nu då? Nej, men alltså ett NHC-kast med putter, det blir väldigt så floatigt liksom. Ja. Medans forehand-kast med driver, det blir med att man trycker disken väldigt mycket rakt fram först. Och sen så faller den ner liksom ganska hårt på slutet. Då. Det var ju egentligen så vi såg både Robins kast här och även Henriks kast. Liksom det blir med den karaktären på kastet så att säga. Då. Ja, det är spännande att se hur de tar sig an de olika hålen menar jag. Precis. Där borta är ju också ett man då man ska passera vänster om då. Mm. Men det gör ju Linus utan problem. Inte alls farligt långt från korg. Ja, det är riktigt härliga hål. Mm. Testar du det här hålet? Ja, då det gjorde jag. Mm. Oj. Och pollen var det. Mm. Det är pollenmålen. Ja. Ja, herregud, det var pollen. Pollen och sand. Pollen och sand. Ja. Och en kul bana. Jätterolig bana. Så det var väldigt trevlig bana. Utmaningar på alla nivåer kan man väl säga nästan. Ja, precis. Men det var inte så farligt med mygg. Nej, det var väl inne i skogen det kunde vara en del. Så där det inte alltså under dagen tänker jag på. För när du var ute under kvällen, då var det väl... Ja, då var det ju svart i luften. Alltså. Robin, vilket kast han gör där. Ja. Han lägger disken under korg där. Fantastiskt snyggt. Vi ser vad Henrik kan hitta på här då. Han ligger ju väldigt bra efter sin drive får man då säga. Den där tallen där och det kände han nästan omedelbart när disken lämnar handen då. Ja, lägger fram den. Ja. Oskar kommer nog förmodligen att göra något liknande i sig, för han har en bra bit kvar till korgen här. Ja. Ja. Linus för birdie. Bra försök. Jag är på kedjorna där, men disken är nog tyvärr lite för mycket vänster då. Ja. Från Linus perspektiv sett då. Där är hennes parputt. Den sitter där. Kom här. Ge mig det. Tar emot publikens jubel. Ja, precis. Jajamän, Oskar för par. Ja. Och även Linus för par.
Och Robin tappar i en birdie där. Ja, bra. Väldigt snyggt ja, spelat kul. Robin där. Det händer lite. Ja. Även om man har 5 kast ner till Linus. Precis. Med sina 12 under nu då. Men han tar ändå ett kast där på hela topptrion då. Så att, ja, det är viktigt och det är ändå en del hål kvar. Vi har kommit fram till hål 9, par 3, 82 meter. Det här är ett spännande hål tycker jag. Ja, det är riktigt coolt. Jag själv bevittnade ett ace på hålet här på runda 1 då. Och det gjordes även ett ace under runda 2 faktiskt. Eller runda 3. Jaha. Det gjorde det. Men ja, det är det där sandgapet där ja, framme precis, kan man kalla det. Det ser ut som en ganska brant sandvall där ja. Framme. Och den är den ju är OB. Precis, ja. Precis. Och, ska vi se här. Vart tar den här vägen då? Ja. Vi har ju pratat att det kanske var lite otur för Robin under rundan här. Det håller i sig kan man säga. Mm. Träffade träd där. Han är ju där uppe på liksom safe-området. Men träffade träd och sprätter ner hans disk vänster. Och landar väl egentligen mitt i det där OB-området. Då. Så det är hårt att se. Men han får ju lägga disken där uppe. Det får han. Jättenära korg också. Ja, men precis. Så precis. Paret kan ju räddas. Paret får han ju med sig. Men hade det inte varit för den där lilla träffen så då hade han nog legat under korg skulle jag tro. Exakt. Och par med OB, det känns ju lite. Ja, det är ju trist såklart. Henrik skickar på den här, men den är inte tillräckligt hög. Utan han landar, han smäller ner den mitt i det där OB-området då. Och kommer då få att få kasta nästa kast där nerifrån. Oskar lägger ut den där långt höger. Vi ser om den jobbar sig tillbaka. Ja. Landar utanför OB-området. Ja, precis. Han, det är ju ingen plikt med, men däremot är ju... Duktigt avstånd ja, och den... väldigt uppför. Knepig väg fram till korg där, tror jag. Vi ser om Linus då kan hitta på något spektakulärt här då. Ser väldigt bra ut. Är också på några grenar där. Ja, men där han har den kvar där uppe. Mm. Vad kan han ha? 5 meter kanske. Ja, fanns det kvar. Åt det hållet. Ja, men nu ser vi. Oskar ligger ju ändå bra här, det gör han. Men det är ju ganska långt. Mm. Ja. Ja, lägger fram den. För en enkel tap-in. Ja. Ja. Och här ser man ju hur brant det är. Cirka 3,5 meter. Ja, någonting sånt där. Och nästan rakt upp. Ja. När man står där fram, om alltså skulle man byta plats med Henrik så att säga, då skulle det kännas att man har en vägg framför sig. Så hoppas brant är det där då. Bra försök. Ja. Ja, det hade varit mäktigt att rädda par därifrån faktiskt. Ja. Och här ser jag tyvärr inte riktigt vägen då. Det här är Linus för birdie. Ja, titta. Bra putt. Ja, och här ser man att Robin, han har inte alls långt kvar till korg. Nej. Närmare än Linus till och med. Ja, precis. Han får ju ta sin meter in där från där hans disk skar. Då, så att det är väldigt långt. Det stinkte bra. Även om den är precis över korgkant. Men herregud, den sitter där den ska. Ja. Inga problem. Oskar för par. Och Henrik då för bogen tyvärr då för hans del. Mm. Ja, front 9 avklarad. Ja. Ställningen är som följer att Linus är nu nere på minus 18. Strax därefter Henrik Oskar minus 15 och Robin är då på minus 12. Ja, så det är ändå hyfsat tajt. Ja, 9 hål kvar. Det kan hända mycket. Ja, vi tackar för oss. Mitt namn är Anders Olofsson. Och jag är Henrik Nordberg. Vi hörs under back 9, runda 3. Yes, yes. Tack för oss. Hej, hej. Hej, hej.